Ja, så här börjar min dag. I alla fall, idag så är jag nervös, minst sagt. För att jag ska träffa en vän sedan långt tillbaka. Och han heter Arne. Och vissa av er vet säkert vem det är och vissa vet säkert inte vem det är. Arne är en sån... Jag kan inte minnas första gången som jag såg Arne. För att han är en sån person som det känns som att man har sett överallt i fitnessindustrin. Och han är liksom involverad i jättemycket och har varit involverad i jättemycket. Han har öppnat en massa gym och han har varit huvuddomare i SBFF jättelänge. Om jag inte minns fel så var det han också som hade decembercupen i Lund, alltså tävlingen. Så han har liksom varit involverad i det mesta i fitnessindustrin i Sverige. Och även fast jag inte minns första gången som jag såg honom, för att det känns som att han alltid funnits där någonstans, han har alltid syns, så kan jag minnas första gången som jag träffade honom. Och det var när jag skulle börja träna på Muscle Zone i Malmö. Och innan dess så hade jag tränat på typ gym som Actic till exempel. Lite grann den stilen. Och jag började nå punkten då när jag oftast var liksom den i gymmet som var lite högre nivå. Och jag insåg att ja, men det är dags att börja träna på ett gym nu där jag inte längre är en av de större fiskarna utan att bli lite liten igen. Så jag köpte så stora kläder jag kunde få på mig så att det skulle se så liten ut som möjligt. För att i mitt huvud så handlade det om en sån här hierarkigrej, en respektgrej. Liksom att man ska inte komma in dit i den värsta tanktoppen och tro att man är någon när man går in i ett gym med väldigt många seriösa byggare. Så det gjorde jag. Och jag såg ut som att jag aldrig hade lyft en vikt i hela mitt liv. För att jag köpte, du vet, det skillnad på oversized kläder som är oversized när man köper dem på typ Biltema, som jag gjorde, en svart t-shirt på Biltema som täcker hela armarna. Och det är också typ Gasp oversized kläder som egentligen bara gör så att det ser större ut, för de är typ så en decimeter tjocka, eller hur? Jag köpte på riktigt legit kläder som fick mig att se skitliten ut. Gick dit och det var Arne då som hade gymmet, som var där, som satt och mötte en liksom och så vidare. Och Arne är ju en karaktär, alltså han är... Man måste känna honom för att veta så. Men han är en karaktär, så han är liksom... Han tar sin unika plats i världen, så kan man säga. I alla fall, jag gymmade ju där på det gymmet, jag träffade honom nästan varje dag ett tag där. Och vi snackade och så vidare, och jag har alltid varit så här... Jag har alltid vetat när man ska lyssna och ställa frågor och när man inte ska prata själv. Och det har varit en enorm fördel för mig i allmänhet, för att ibland, om jag till exempel nu ska träffa Arne och han ska liksom prata om och berätta och förklara för mig och lära ut och så vidare, då kommer jag lyssna och ställa frågor. Jag kommer inte prata själv om vad jag kan, utan jag kommer lyssna och ställa frågor. Och detta har gett mig en enorm fördel i att jag lär mig jättemycket och att jag får höra olika perspektiv och så vidare. Samtidigt så har det också inneburit att många tror att jag är rätt så mycket mer dum i huvudet än vad jag faktiskt är. För att sanningen är att jag har lite förståelse för hur det funkar liksom med kost och träning och så vidare. Jag har lite förståelse, medans jag känner inte behovet av att visa andra att jag har det, utan ifall jag pratar nu i video så säger jag går in på någonting lite nördigt och så vidare. Det är ju för att jag själv är intresserad, inte för att jag känner att jag måste visa för någon annan liksom hur kunnig jag är. Och så jag har liksom alltid haft fördelen i att om två personer går in i ett rum, en person är skitsmart och kan mycket och den andra personen är också skitsmart och kan mycket rent hypotetiskt. Men den ena personen börjar intervjua den andra och ställa frågor och bli nyfiken och ställa fler frågor och försöka lära sig. Fast den personen redan kan en hel del, så kommer det leda till att den ena personen går ut i rummet och förhoppningsvis har blivit smartare. Och den andra personen som fick prata och berätta om liksom det de kunde, går ut i rummet och gillar den andra personen för att den andra personen lät honom berätta om vad han kunde.
Och samtidigt mår bra i sig själv liksom. Så att en person går därifrån smartare och den andra personen går därifrån glad. Så jag ser det som en win-win och jag brukar föredra att välja att gå därifrån smartare ifall jag har möjligheten. Sen så når man ju en punkt när man kan rätt mycket och att oftast så får man ju höra samma sak om och om igen. Men det är ändå värt det, för att ibland så kan det vara så att man kan få ut ett litet guldkorn någonstans när man pratar med någon som faktiskt kan göra skillnad. Och därför så är jag alltid noggrann med att när jag träffar någon som jag vet är kunnig, då lyssnar jag och ställer frågor. Och jag säger inte emot, jag pratar inte om min egna kunskap, jag pratar inte så. Om det inte är så att jag känner att det fyller ett syfte för att jag vill ställa en följdfråga som kräver lite förklaring eller så. Men det är en helt annan sak. I alla fall, Arne har varit huvuddomare i SBFF länge så att han vet precis vad man ska kolla efter. Och jag är 3 veckor ut, 3 veckor och en dag ut från min tävling. Och jag är i det stadiet nu när jag vet inte ifall jag är i form eller inte. Alltså, jag kan inte bedöma själv längre ifall jag är där jag borde vara eller inte. Och när jag frågar andra så får jag alltid höra att du, det där ser bra ut liksom, och du, liksom, det är klart som fan du ska köra, du är i form och så vidare. Men det är också svårt att veta om folk bara är snälla eller ifall det faktiskt är så att jag börjar vara i form. Så det är svårt att veta liksom. Så nu Arne går man inte till ifall man vill ha en klapp på axeln. Arne går man till ifall man vill höra sanningen. Och det är det jag ska göra nu. Så att först och främst så känner jag mig extremt privilegierad som har en vän som Arne. För alla har ju inte det. Sen så känner jag mig extremt privilegierad också att han faktiskt ställer upp. Och så, för att han kontaktade mig lite grann när han hade hört om lite strul som jag hade varit med om. Och det roliga där är att han hörde om det. Han liksom hörde av sig till mig innan jag hade gått ut med det. Så att jag har en känsla av att det är många fåglar som viskar i ens öra. Om man säger så. Det är en känsla jag har i alla fall. Jag vet inte. I alla fall, han har hjälpt mig lite grann. Och nu så känner jag mig även att jag har tur och är privilegierad som faktiskt kan gå till honom. Och be honom titta på mig. Jag räknar med att Arne tittar på denna videon. Jag hoppas det, och det är jättekul. Och det är verkligen helt fantastiskt att han ställer upp. Jag vill inte lägga pressen på Arne och säga att ifall du säger till mig att jag inte är i form, då tävlar jag inte. Eller att säga att det här kommer vara avgörande för om jag går upp på scenen eller inte. Och det är inte det. Alltså, det är inte bara en sak som kommer avgöra ifall jag går upp på scenen eller inte nu. Men det här kommer spela in. Alltså vad Arne säger till mig nu kommer att spela roll. Och då kan man tänka att ja, men det kommer spela roll i att ifall han säger att jag är redo. Alltså nu tror jag inte att jag är redo, men ifall han säger att jag är redo. Då innebär det att då kommer jag fokusera på att fixa mitt mående. Och fånga upp min fysik och balansera ut den. Och försöka få en clean look, en fräsch look, en look av bra mående. Medan som man säger, ja, alltså, du kan få ihop det, men alltså, det är tight liksom. Ja, men då kommer jag ju pressa hårdare om något. Men det kan också hända att han säger, du, det här blir jävligt tight. Och det kanske överväger då, okej, men ska jag pressa ner mig så här många kilon till? Det kommer inte se bra ut om jag river av så här mycket vikt. Och ska jag sen gå upp och liksom få stryk på scenen? Så att det här kommer spela stor roll och därför så är jag väldigt, väldigt nervös. Jag ska även tillägga att jag fyllde på igår med kolhydrater. Och det har jag gjort 2 dagar i veckan. Efter mina låga dagar så har jag fyllt på. Och min kropp har svarat fantastiskt på det. Overall, alltså i helhetsbilden. Men dagen efter man har fyllt på så är man ju... Alltså man väger ju lite mer. Man är ju kanske lite vattnig. Men man har spilt över lite grann, eller hur? Så att jag vaknade upp nu och vägde... mellan 1,5 och 2 kilo mer än vad jag gjorde igår på morgonen. Så jag är ju inte helt tight, jag är lite vattnig och så. Och jag hoppas att Arne kommer kunna se liksom att se vad som är vatten och vad som är fett. Och att han kommer kunna se att ja, men okej, din mage är lite svullen nu kanske. Men det är inte konstigt för att du åt 800 gram kolhydrater igår. Eller hur? Alltså att sådana saker, alltså allt sånt spelar roll. Men jag har ändå, jag tänker att vid det här laget, även fast jag emotionellt nu vill komma med en massa ursäkter och säga att ja, men om jag inte ser bra ut nu så är det bara för att
min mage är utvidgad och därför så poppar inte min front double biceps så som den ska egentligen. Eller ja, jag håller lite vatten nu och därför så liksom får jag fula reflor i nedryggen liksom när jag kör min lat spread. Alltså, allt sånt där är skitsamma nu. Antingen så är jag där jag behöver vara eller så är jag inte det, och jag går in med ett öppet sinne och jag känner att jag har gjort det jag kan göra. Och jag har sagt hela tiden att jag har inte skrivit i stenen ifall jag ska tävla eller inte, utan jag har bara kört som om jag ska tävla och kört min tävlingssatsning. Och jag förstår om många då tänker att hur kan du dedikera dig 100% om du inte ens har bestämt att du ska tävla? Och jag förstår att många inte kan göra det, så att jag förstår. Men jag tänkte bara snabbt låta er veta, så att ni liksom är med på att jag har fuskat 0 gånger, ingenting. Inte ett fucking lillfinger i syltburken, jag har fuskat 0. Sen dietstarten. Alltså inget fusk överhuvudtaget, jag har inte smakat någonting. Alltså jag har inte gjort någonting. Och sen kan man ju tycka att, ja men okej, en cheat meal, det är kanske inte fusk, men det är ändå en cheat meal. Okej, först och främst, jag har inte haft några cheat meals. Jag har haft refeeds, jag har haft påfyllningar. Och sen så har en liten andel, eller en andel, typ en fjärdedel av mina påfyllningar från kolhydrater tillåter jag komma från simpla sockerarter. Och då kan man se, och när man äter så mycket kolhydrater så är sanningen att det spelar ingen roll. Det är liksom, det blir vad det blir i kroppen oavsett. Det blir ändå simpelt. Så att, absolut, om någon vill tycka att jag har fuskat för att jag hade marmelad eller åt banan liksom till mina riskakor, då får man tycka det. Men i min del så jag lika bra kunnat ha haft ris liksom. Det, i alla fall, moral of the story är att jag har hållit mig 100% i planen och varit 100% dedikerad, även fast jag inte har bestämt ifall jag ska tävla än. Och det känns viktigt, för jag vill inte att folk ska tro att jag har sagt att jag kanske ska tävla, kanske inte, ifall kroppen samarbetar. Och att jag säger ifall kroppen samarbetar egentligen betyder ifall jag liksom inte fuskar för mycket. Nej, det är inte vad det betyder. Det betyder exakt vad jag säger liksom att det betyder. Det betyder att om kroppen släpper så som kroppen släpper och kroppen vill samarbeta, då blir det. Men det har ingenting att göra med att jag inte klarar av att hålla en diet eller så. I alla fall, jag frågade Arne om man kunde ta en titt på min fysik. Och han sa jajamensan, men då får jag ju liksom köra till honom. Och det är 40 minuter. Så att jag kommer inte filma 40 minuter fram till träningspasset. Eller fram till så att han ska kolla på mig. Men det blev lite längre körning i alla fall än vanligt. Men sen så frågade jag honom också. Hej, vill du ta mig igenom ett ryggpass? För Arne är kunnig. Oh, det var frukost när jag ropade upp det. Åh, upp i näsan också. I alla fall, och han sa kanske. Så han kanske ska ta mig igenom ett ryggpass, kanske inte. Vi får se. Jag hoppas verkligen innerligt. Och jag hoppas även att om han gör det, att han liksom är villig att förklara lite grann och så vidare. Vad vi tänker på när vi kör och så vidare. Jag vet om att Arne är old school, så jag ska bara säga som det är. Jag är lite skraj för att han ska få för sig att vi ska köra marklyft och stångrod. Och det är bara sådana här tunga old school övningar för att... Alltså, om han säger att vi ska köra det, då kör vi det. Men det är inte vad jag själv hade valt så här 3 veckor ut, att gå in och köra marklyft och stångrod. Om jag bara ska säga så som det är. Men i slutet av dagen, ifall han ställer upp att träna mig och han vill att vi ska köra marklyft och stångrod, då kör vi marklyft och stångrod. Så är det liksom. Så är det bara. Och du vet, jag tränar med så många som de har sitt program och så vidare. Och de har fått för sig helt fel, för att om du har ett träningsprogram du följer, och det är jättebra att du följer träningsprogram, det är jättebra att du är strikt, det är jättebra om du försöker liksom jaga tyngre vikter och så vidare. Även ifall jag kanske personligen tycker att de tunga vikterna ska komma som en konsekvens av att man tränar hårt och att man inte nödvändigtvis behöver jaga dem. Men i alla fall, skitsamma. Om man får möjlighet att träna med någon som är mer erfaren än sig själv, så ska man dumpa och skita i sitt träningsprogram den dagen. Och man ska hålla käften, lyssna och försöka lära sig. Och det är lite grann som att om man tror att nej, det jag gör nu i mitt träningsprogram och att hämta de här siffrorna i de där övningarna är viktigare än att potentiellt lära sig någonting nytt när man tränar med någon som är duktig. Det är som att typ en 15-åring säger hej du, jag ska ut och jobba nu liksom. Jag ska ut och klippa gräsmattor och tjäna pengar. Bara, ska du inte gå och utbilda dig så du kan liksom få mer pengar för din tid senare? Bara, nej, jag måste ha pengarna nu. Jag måste klippa gräset nu så jag kan få pengarna nu.
Medan sanningen är att den personen tjänar mycket mer på att utbilda sig och sen få mer tillbaka, mer betalt för varje timme de lägger in i framtiden. Och av någon anledning så är folk i fitnessindustrin så jävla arroganta att de tror att de redan har allting under kontroll och de har allt shit on point och så vidare. Och jag menar, jag ska inte säga någonting, för jag var också där, jag var också kaxig. Jag trodde också att jag hade allting 100% under kontroll. Jag minns den tiden när jag trodde att det enda som spelade roll i kosten för hypertrofi och fettförbränning var kalorier in, kalorier ut och protein. Och jag fattade inte hur jag kunde intala mig själv att en Ben & Jerry skulle ge samma resultat som ris och kyckling, men det gjorde jag. Och det är så kul, för sen så fick jag en kommentar häromdagen på en video när jag förklarar varför vi äter just ris och kyckling. Alltså att det finns en anledning bakom stereotypen. Och någon bara skrev, du vet inte vad du snackar om, du är dum i huvudet. Det enda som spelar roll är kalorier in, kalorier ut. Och jag bara kollade på kommentaren och bara tänkte, det är inte något att svara. Det finns ingenting man kan säga för att övertyga den här personen. Den här personen några år framåt kommer förhoppningsvis att förstå att det finns anledning varför ingen byggare i hela freaking världen som är framgångsrik får för sig att byta ut sitt ris och kyckling mot Ben & Jerry och tror att det ska ge samma resultat. Ja, i alla fall. Jag tror att vi nöjer oss där med min rant och så ser vi hur läget är med Arne om en liten stund. Jag tänker vi tittar och ser hur denna rör sig, så kan du ju säga om vi behöver dra ut denna längre eller... Den är bra där. Så kan man ju justera höjden på sitsen också om man vill dra den högre eller lägre. Ja, den behöver inte sitta kan bli högre än det känns. Alltså jag... Späcklar du fullt en gång där? Nu boxar du den då? Den det är bara... Det gör du inte. Jag har släppt ut skulderbladen så långt de går nu. Ja, men då är det bra. Sen så... Alltså jag kan ju gå med så, fast... Nej, jag tänker mer på höjden. Men om du sitter för lågt ner så kan det inte bli lågt. För nu när jag drar... Då drar jag in i mitten av ryggen. Men jag kan komma... Ja. För jag kan... Får man höja denna... Får vi se. Då kommer jag komma längre ner här. Du får mer plats här uppe. För det är mer... Och det är ju så kraft. Mer och så kraft. Ja. Ja, jag kommer mycket lägre ner i ryggen nu. Och det är ju laxen framförallt. Ja. Det är mycket grejer för jag har en modell och han står i Stockholm och i Åsöping och de bara säger det. Alltså de fattar inte att folk inte upptäckte dessa maskiner. Vad är det för märke på dessa? Det är mina äldre, de är dina. Ja, jag har aldrig inte, jag såg det säkert i massor. Ja, jo men det där kommer jag ihåg, den här kommer jag inte ihåg. Men du... Den här bröstpressen som är på, vad heter det? Men då har du en kärlek och sådär som är komplicerad. Alltså grejen med de här maskinerna som är lite mer komplicerade, som rör sig i speciella banor. Man måste nästan ha tränat lite grann och veta hur kroppen rör sig. Nej, för att en nybörjare kan se på det här och kolla och tänka, se att de ser mig göra det på YouTube. Och kan tänka, wow, om jag hade haft den här maskinen så hade min träning varit så mycket. Men de kan ändå inte röra sig på det sättet. I att, för när jag körde på Muscle Zone så hade jag garanterat testat denna. Men jag hade inte kört den vidare för att jag hade inte fått rätt på det. Jag hade en maskin på vidare du körde så i en LK. Den var ja. På kärlek också. Ja. Och sen så är det den här så tog de bara för både den rörelsen och den rörelsen. Hur, om jag drar nu och hur jag håller händerna kanske inte spelar så stor roll, men vart armbågen pekar spelar ju rätt. Ja, det är ju armbågen. Ju högre upp det går ju mer kommer ju mera skulderbladen. Ja. Det är inte mycket lats här, utan här blir det mer lats här nere. Där blir det mer lats. Men vad skulle de ha? Ja. Alltså jag har ju en rätt så balanserad rygg, så jag har ju ingen uppenbar brist. Så jag försöker bara se till så jag träffar allt när jag kör. Men jag gillar också alltså att försöka se till så att jag kör olika övningar för olika delar av ryggen. Det rör sig väldigt mjukt. Hur ser du på det här med tempo? Nej, alltså hur... Men bara det man släpper tillbaka. För det är ju...
sen överdriven exempel, det vet jag inte. Det var bara tråkigt. Ja, alltså det är ju jättemycket diskussioner och så kommer det ju studier och så vidare. Och jag tänker alltid att det kanske är tränade individer, men det är ju inte kroppsbyggare som... Alltså att... Nej, men tittar på de här gamla byggarna. Arnold Company. Mm. Det var det jag stod idag med dagens grejer, men inte större. Ja, ja. Det är ju mycket hårdare på den tiden. De körde multiträning på den tiden. De körde jättemycket volym. Ja. Ja. Och därför kan man inte jämföra med dagens det här. För man vet ju inte hur mycket grejer som är inkopplat till resultat. Nej. Jag tror att det är nog också mycket personlighet och så vidare att, jag menar ifall någon tar en... Det var ju egentligen mycket emot allt, det var ju Mike Manson. Ja, men han var väl... Han var inte riktigt i skallen. Nej, jag tänkte det, han hade väl sina egna problem där också. Han var ändå inne på läkarlinjen och läste. Ja. Så att han var ingen domskalle, men nej. Han var för... Och jag träffade Dorian Yates 96, när han var förstörs på hans jul. Jäklar. Och då, han vägde om 39 kilo, och då frågade jag han, inte han med hans kompis Leroy, han som är med på Bloody Gap. Ja. Då frågade han, hur tränar ni egentligen? Kör ni för sätt? No. Låt som heavy set, sa han. Ja, de bygger upp till det också. Sen så gick han väl över och sen, då hade han ju redan volymen och körde mer av mensområdet. Ja. Nej, jag har fått upplevelsen mer och mer att de flesta tränar ungefär likadant, men att man gillar att man formulerar det på olika sätt. Så att de kanske bara körde ett sätt med den tyngsta vikten, men de körde flera sätt på vägen dit. Ja, men det så kan man inte säga, för det var ju samma morgon, det var ju bara riktigt tunga arbetssätt, de gick oftast upp och pillade i. Ja, exakt. Det är lite det också som skillnaden nu, alltså hur mycket ska man spara sig och hur mycket ska man förbereda muskeln och... Ska man köra lite mer i uppvärmningen men kanske tappa en repetition på det tyngsta? Eller ska man... För jag har alltid varit så här att om jag skadar mig då är det över. Så att jag är hellre lite tröttare i mitt tunga arbetarsätt men har en pump. För pumpen, jag upplever att pumpen skyddar mig. Alltså om muskeln är pumpad och jag drar ut den så är jag skyddad. Medan om jag drar ut en kall muskel då är jag inte skyddad. Så jag har alltid haft den här mentaliteten att jag värmer hellre upp lite för mycket. Jag hellre lite pump i muskeln och jag kanske blir lite svagare, kanske. Men hellre det och att jag känner mig skyddad och jag känner mig säker. Jag känner mig trygg i rörelsebanan. Jag har bra kontakt för att muskeln är pumpad. Allting känns rätt. Jag tror att jag kör detta och sen tar den tyngsta vikten. Jag har hört det namnet många gånger. Jag vet inte om jag har träffat honom, men... Nej, han är ju bevisligen den enda som jag vet som är helt rätt som har låtit det inte alls. Men är det han som... Han, är det han med ryggen? Alltså han är helt, helt hård. Jag tror jag såg... Ja, videon han spelade in på när han var uppgående innan han skulle tävla. Ja. Och då var han på sitt jobb, han var i sjukhuset där. Vi tog det där inne i en... Och han då låg han på 3,5 och han gått ner från 88 till 3 där. Ja. Yeah. Yeah. Och han gick under 80 fast han tyckte på att han tjafsade för mycket så han sätter han på plats. Och det gjorde han ju med besked. Ja, det är klart. Men det är svårt det med att riva ner fysiken de där sista kilorna ifall det är så att man tappar poppen liksom. Att om man ska riva ner sin fysik några kilon för att klara en viktgräns. Mm. I min erfarenhet så har jag alltid sett mycket sämre ut när jag har gjort det. Alltså att jag har blivit platt liksom och jag har inte sett bra ut alls när jag har... Så här ser han ut. Ja, precis. Ja. Precis. Han har Forsberg som blir trea, Ronny. Ja. Ja, jäklar. Så att, men han var ju... Han var 45 år där. Men han var ju inte dålig alltså.
Nej, nej, han var verkligen inte dålig. Han har den här klassiska spetsa-in-fysiken. Det är som han har så smal midja. Ja, han är ju... Men, han har ju tjock... Alltså han är ju muskelmognad och tjocklek så, också. Han har aldrig varit tjockare än så kan jag säga. Aldrig. Han har spetsat i 40 år. Ja, det är mitt stora mål nu. Det är att inte bli tjock efter tävlingen. Det är då man tappar. Ja, men man kan sabba liksom ett helt halvår bara för att man går upp den vikten för snabbt. Men man vill ju ha den, alltså viktuppgången, fördelad över längre tid så man bygger muskler. Man kommer inte bygga 10 kilo muskler efter en tävling ändå. Nej. Men om man går upp den vikten långsammare så kan man dra nytta av hela vägen upp liksom. De gånger har jag tävlat så när det tar ungefär 8 månader. Ja. Det kommer tillbaka till sin vikt igen. Han tar det så. Ja. Han lever ju. När skulle du säga att ett set är slut? För att nu, jag hade ju kunnat fortsätta, men jag hade inte kunnat dra den hela vägen. Alltså att jag är inte stark nog att dra in den hela vägen, men jag kan fortfarande dra en bit. När säger man att det är klart? Jag kör ju lite lösa sten i slutet. Ja. Det är mitt, men du kör långt på det också. Vilken? Sitta långt. Hur kör den? Ja, men du kör den också. Ja, absolut. Jag är öppen för allting. Jag vill bara köra och lära mig. Men jag tror att jag behöver nog inte mer på denna. Jag känner att detta var ett bra sätt, så då tar vi nästa. Okej, okay, så du vill jag ska ha underhandsgrepp på denna. Men hur drar du nu? Okej, okay, så kolla. De här hålen. Du har det rätt på. Okej. Jag vill se. Ska jag dra den längre bak? Tycker du att jag ska gå ut hela vägen hit? Ja. Det känns suverän. Den kändes rätt tung faktiskt, men vi höjer. Det är jobbigt för händerna, men det är ju rostfri. Ja. Den är lite hal, men jag tror att jag kan... Vi ska se, är det dragrämmar? Ja, men det är ju sådana vanliga läderrämmar. Ja, jag tror man ser allting bra här. Vi ser vad Arne hittar på, vad vi har för något att jobba med. Det skallrar i lådan där borta bland massa kedjor och grejer. Vi passar på att byta vinkel. Gick den igång nu? Ja, det gjorde den. Nu testar vi dessa. Så det är egentligen bara att det blir gummi, liksom. Alltså det är som ett gummigrepp, man bara sätter ovanpå. Se. Så någonting. De här gjorde stor skillnad. Gjorde jättestor skillnad. Höjer ett steg till och så kör vi på den nästa. Tänker
Jag vill gärna testa all ryggutrustning ni har på gymmet. Så kanske inte vanliga pull-ups som vi gör överallt, men... Vi har ju den vanliga gissen här. Ja. Så har vi den pull-up där bakom den. Jag har ju begränsat djupet att göra den stationen. Ja, men det här är helt suveränt. Jag kollar på den... Den där man får hjälp från knäna. Jag gillar dem för att visst, jag kanske är stark nog att dra upp mig själv. Men när jag har det lite lättare så är det som att jag kan låsa in ryggen på ett annat sätt. Jag har inte den tekniska förklaringen, men det känns väldigt mycket bättre med lite hjälp. Jag har ju en kropp i en annan position än när du sitter. Ja. Jag kan stå här på knäna på den när du kör hängande jeans. Du böjer dig i egen knä också. Ja, man kan få lite annan... Du får en annan vinkel på det som gör det. Känns lite annorlunda. Ja. När vi kör denna, sen den som går snett, alltså den som öppnar upp runt. Jag tycker den är skitbra för utsidan, i att jag upplever att den öppnar ut och drar runt om. Latissimus gör ju adipul. Ja. Latissimus gör expansion. Latissimus gör genotum. Och ja. Så när du gör den här fullen, samma muskeltyp som du kör här kan man säga, men det är inte olika fibrer på latissimus, i och med att den är en stor muskel som täcker halva ryggen. Ja. Där fibrerna går från stor till stor. Ja. Så får du med lite mer komplett kan man säga, men du ska bara köra en ja. Så ska jag rekommendera ju att ja. Det ger också... Ja, men det är som, alltså, jag kan ju köra en sån här kabelrodd och dra med hela ryggen. Alltså ända ner i erektoren och upp hela vägen in i trapsen. Dra med och baksida axlar, alltså jag kan dra med allt. Men det är också kul att specifikt försöka träffa de olika delarna. Och jag är väldigt visuell av mig att jag ser, om den övning som går ut och öppnar upp runt så, då ser jag liksom hur de här muskelfibrerna på utsidan av lätsen dras ut. Och sen låses in. Det är viktigt att sträcka ut det som du ska få med skulderbladet. Ja. Om en skulderblad blir lätt spänning, så att du bara precis drar i skulderbladet och följer latsen med. Exakt. Det blir spännande att du går på din skulderblad och blir tusen. Det är en konst, det är poseringen i vad man ska spänna och inte spänna. Ja, det är perfekt. Går det bra om jag tar mig så ser vi... Ja, jag förstår. Då kör vi det tunga sättet då. Ser vi hur det känns. Okej. Okay. Vi kan köra så här att om du tittar när jag kör så säger du till mig när jag är klar. Så kan jag ju fortsätta med partials och hela stöket. Men att du säger till när det känns som att jag bränner ut mig i onödan. Okej, så... Vi gör så här. Så. Nej, förlåt. Ja, för då så vi hade det precis. Så. Ah! Kör det så, va? Kan du testa det en gång? Och då blir det överhandsgrepp istället. Okej. Då får du hålla ungefär lika på ett, va? Ja. Jag sänker. Ja. Ja, vi ser. Vi ser.
Så omvänt nu. Överhandsgrepp, omvänt. Ungefär samma bredd. Detta, hand, alltså detta greppet var ju helt suveränt. Ja. Jo, men det är fantastiskt för man kan ju verkligen justera saker. Okej. Okej. Man håller osymmetriskt. Där. Detta var helt annorlunda. Det kom istället för att dra här så man här. Och visuellt så kanske det ser likadant ut. Men jag kände att när jag drog med underhandsgreppet här kom ner på lätsen här mer in i mitten på tjockleken av ryggen. Väldigt tydlig skillnad i känsla. Så nu när jag kör denna föredrar du om jag sitter helt upprätt och drar den framför mig eller ska jag luta lite tillbaka? Okej, okay, men jag ska möta den lite grann. Det är liksom fokuset där på rotationen här. Och det är inte så mycket att dra till mig, utan... Jag ska dra den runt om kroppen, som en pullover. Okej. Nej. Den kändes, det var klockren, alltså den kom helt perfekt in. Och även i botten så i här lät, det lät som fäst där nere. Det är där muskelfibrerna, de började där. Ja, för jag kände att när jag drog in hela vägen där, det var nästan så att jag fick då krampa i nedryggen där. In i, alltså utsidan av julgranen liksom. Det var så att det nästan krampade fast. Det var skitnice. Jag tror jag kör en till på denna. Eller har vi något annat grepp vi ska testa? Finns det något annat grepp som är kul att testa? Okej, det är denna som är, men den här är ju speciell, för den här är ju, den är ju helt annorlunda än vad som finns på vanliga gym. Jag skulle inte ha det på en variant, en lågljusvariant har vi på. Gillar du det? Skitbra ju. Det är samma princip, okej. Okay. Ja, den är ju klockren, den är skitbra. Ja. Men det känns som att jag har tagit nedre halvan av min rygg nu. Jävligt bra. Och lite grann i mitten. Det jag vill träffa nu hade varit utsidan framförallt. Utsidan och mitten. Ja, men vi kör den nästa då. Okej, okay, jag tänker med sitsen. Jag antar att jag ska sänka sitsen så jag får full utsträckning i... Jag vet inte hur mycket, men vi testar oss fram lite grann. Det är öppen överhands. Så. Men jag kanske ska bara låta handleden komma där den vill vara. Och dra...
säga. Hur mycket vill du att jag ska ha den vid sidan, lite framför eller nästan bakom? Du ska ha den ungefär höger sida, för att du kör vanliga lastdrag i hissen. Okej, vi testar. Vet jag inte. Svankar inte i botten längre, utan det kontraherar ut. Det är inte så mycket du kan. Ju mer du sträcker ut, ju mer du sträcker så får du också. Jag tror att om jag höjer sitsen lite grann, så, för nu när jag hade den högst uppe så var den fortfarande bred. Om jag höjer sitsen då drar den lite inåt. Exakt, och så höjer vi vikten något steg. Ja, men det är nog som jag ser det där, för att du skogar på. Ja. Okej. Det känns bra. Mm. Väldigt tydlig den här bågrörelsen. Precis. Du får bara höja den max. Både med den och sen bergen och den också. Denna. Kolla om det är någon som har spänt. Det är det nog. Ja, det var. Det kan bli fan. Den är djupa, den är lite grann. Ja. Men jag sänker vikten och kör direkt då. Då ser vi hur det känns. Detta var nästan bättre faktiskt. Stäng ut ännu mer så jag kan komma. Ja, precis, att det är Ja, den var bra. Jag tänker någonting som träffar, inte rakt uppåt, men in i trapsen, här någonstans. Inte här uppe, där jag får spänningsöververk då. T-bar. Kör den. Ska vi se om jag får rätt på denna nu. Så du ville ha rumpan långt bakåt. Men vill du, jag ska öppna upp övre ryggen då, så här. Ja, och sen så upp där igenom och lite lyfta genom hela. Ja. Då kan du gå ner. Jag ska se, högt upp i skruv. Det känns bra. Det var mycket lättare med vikt på än vad det var utan vikt. Det kändes mycket lättare att dra igenom där. Okej, så hur tänker du när du ställer in en sån här maskin i höjd? Vill du ha en ungefär axelhöjd? Jag tror jag sänker vikten lite grann. Vart spelar det någon roll? Hur jag håller. Alltid om. Jag brukar knyta greppet och trycka här. Jag brukar hålla knutet grepp och trycka här. Ja. Yeah.
Den var lite annorlunda än många andra. Den var lite annorlunda än många andra Pectex. För den blev mycket tyngre där bak. Det kan också vara min armlängd. Det är det här med muskeln, alltså att den blir svagare i det kortare läget. Alltså, här är det stark och här är det svag. Ja. Har du till exempel pulla och samma visa och rull samma visa, blir svagare här? Exakt, man är svagare i den kortaste biten. Det var det vi... Du är svag, stark, svag. Ja, så du är svag i absolut mest utsträckta, du är svag. Sen blir du... Det är man skitsvag. Jag kan knappt stänga handen där nere. Det har du i biceps. Ja. Det har du i hamstrings. Det har du i gastrocnemius. Det är därför det sittande var kopierar gastrocnemius. Ja. Men om du kör stående var får du med gastrocnemius och samtliga andra. Gastrocnemius, det är den på den här. Okej. Det är nytt för dem som är tvådelade. Ah, okej. Ja. Det är inte bara valmuskler på svenska. Sen under den sitter ju soleus. Ja, för många, jag tänkte i allmänhet, många maskiner nu är gjorda så att när muskeln blir svagare så blir maskinen också lättare. För att man ska kunna ha att motståndsprofilen på maskinen matchar muskelns styrkeprofil. Ja, det är ett klassiskt exempel det där. Ja. Men följer den upplevs lika tung hela vägen. Exakt. Beroende på att den... tung här uppe och mäter, men lätt på alla. Exakt, och det är ju så man vill ha det. Alltså, man vill ju kunna göra hela rörelsebanan. För att om man ser att man är svagast i det korta läget i en rodd. En stångrodd blir ju inte lättare där. Alltså stångrodden... Det är därför man får börja använda kin för att kompensera. Exakt. Men man kan ju ha... Man kan ju dra aggressivare. Ha lite momentum och med hjälp av momentumet fortsätta dra in den hela vägen. Och göra så att man faktiskt får maximal kraftutväxling genom hela. Och att man når precis upp till det kortaste läget. Med hjälp av maximal kraftproduktion i muskeln. Och momentumet som man redan har byggt upp. Problemet då är att folk säger att det är fusk, eller hur? Medan det är kontrollerat. Att man, för det är samma sak i ett sidolyft med hantel. Folk säger... I biceps ska de stå och göra nästan frivilligt. Det är ju fusk, om man ja. Men om du bara precis... nyttjade för start och kan dra den sen upp med vår egen kraft så ja. Kommer du få ut mycket mer muskler. Precis, att man får mer utav muskeln i vissa övningar om man svingar den i början för att man kan nå en del av range of motion som man inte når ifall man inte har den där, för att du inte är stark nog i ett sidolyft. Om du ska ha en hantel som är tillräckligt tung den första biten i ett sidolyft, då kan du inte hålla hanteln här uppe statiskt, men du kan ha kraftutväxlingen hela vägen ändå. Precis som den. Ja. Och det gör ju då att du måste lite kasta upp. Man måste ha momentum. Men med hjälp av momentumet, alltså så länge vikten accelererar uppåt, då har man ju en positiv kraft uppåt. Ja. Så fort man når, säger att man kan hålla handen här still, precis, det är precis där man kan hålla den still. Kommer man förbi det läget, då faller det neråt. Det innebär att kraften som drar neråt är större än kraften som drar uppåt. Men man kan fortfarande ha maximal kraftutväxling i muskeln. Bara det att kraftresultanten går neråt. Det håller emot på tillbaksvägen och får det också exempelvis. Exakt, för att många har ju varit så här att man ska ha långsamma kontrollerade sidolyft. Och jag säger att det är korkat, det är meningslöst. Men du vill ha en hantel som du kan hålla här någonstans och sen så vill du accelerera den så hårt du bara kan hela vägen. Och då har du maximal kraftutväxling i muskeln även fast motståndsprofilen i hanteln inte matchar muskelns motståndsprofil. Så många är ju fan av kabel också. Alltså då kan man ju styra vilken riktning man vill ha på kraften. Och många gör ju så att den är tyngst i stretchen då. Och sen blir lättare. Ja, det är ju annorlunda med kabel. Där har de slagit ut i gravitationen. Ja. Där går det ju i kraftriktningen på linan. Exakt. Och den ändras ju också genom rörelsen. Alltså riktningen på linan ändras ju igenom. Så det blir ju komplicerat rätt snabbt. Okej, ska vi se. Vi höjer lite grann.
Ja, jag tror att ett sätt till på denna... Det känns bra. Det känns... Men jag är inte van att dra så långt bak som du sa till mig. Utan jag brukar dra... Och ja, när jag har varit lite grann så jag brukar ligga här. Jag brukar inte dra den längre, men jag, nu när du sa det så får man en helt annan... Alltså man kommer ju in djupare in i muskeln. Jag vill köra ett sätt till på denna. Men det är faktiskt... Alltså det här... Alltså man kan ha det nu som helst. Helt fantastiskt. Ja, det är så jävla bra. Okej, så kameran dog mitt under passet. Eller inte mitt under passet, utan jag var nästan klar faktiskt. Eller så. Så i alla fall. Gud vad dålig start jag fick på detta klippet. I alla fall, det jag skulle säga var att Arne sa att han inte ville vara med i videon. Men han coachade mig genom passet ändå. Så superschysst. Massa intressant utrustning. Han är ju, för er som inte vet, Arne är väldigt smart. Han har väldigt bra koll på träning. Så det var väldigt intressant att prata med honom också i allmänhet. Med någon som först och främst faktiskt kan lära en saker. Och som dessutom förstår när man berättar om saker som jag till exempel har klurat ut på egen hand genom min fysikutbildning och han faktiskt förstår. Alltså jag har inte pluggat jättemycket fysik, men jag har vad min bror kallar för matematisk mognad. Eller jag har mognad i min kunskap. Det innebär att det jag kan, det förstår jag faktiskt. Och det var väldigt kul att prata med Arne för att han förstår det jag sa. Och det är inte så vanligt att kunna prata om lite svårare saker med folk som faktiskt förstår. Särskilt när det inte är någonting som andra pratar om, alla redan har hört det förut. I alla fall, jag poserade för Arne. Och han tyckte att det såg väldigt bra ut. Han sa att det såg symmetriskt och fint ut. Nu ringer det här. Misstänkt spamsamtal, tänker jag inte ta det. För att jag pallar inte med. Det är många som busringer mig nu, jag vet inte varför. Och det där är ju förmodligen någon säljare. I alla fall. Arne sa att det såg bra ut. Jag frågade, tror du jag hinner på 3 veckor? Han bara, 3 veckor? Ja, absolut. Liksom. Så att det var jävligt skönt att få den bekräftelsen att ja, men jag ligger bra till. 3 veckor ut, jag ligger väldigt bra till. Så oerhört skönt att han sa att det ser bra ut. Och det är såna här saker som... Ja, men att någon som Arne som har så mycket... erfarenhet och kunskap inom det här med fitness och bodybuilding, att han faktiskt tog sin tid och gav sin förmiddag till mig för att hjälpa mig, betyder otroligt mycket. Så jag är bara jävligt tacksam just nu faktiskt. Jag är jävligt tacksam, och jag har sagt det förut också, att ibland så känns det som att det är väldigt många som ogillar mig för att jag får mycket negativa kommentarer, medan jag har kommit fram till att personer som faktiskt spelar roll, till exempel Arne är en person som faktiskt spelar roll. Han har liksom... Han spelar roll i industrin, och det finns många andra också som gör det. Och att jag har kommit fram till att ja, men de människorna som faktiskt spelar roll, de människorna hatar mig inte, och tvärtom, de är faktiskt på min sida till och med. Vilket är otroligt skönt att veta. Så jag tänker avsluta denna video med att säga att just en till sak. Arne tyckte inte att jag ska pressa ner min vikt. Han tyckte inte att jag ska försöka pressa ner mina kilon för att komma ner till en lägre kroppsvikt för att tävla med lättare personer. Så för er som inte vet, jag har liksom haft tanken att kanske pressa ner mig till under 70 kilo. Men Arne tyckte inte det, och jag håller med honom. Jag tror att det är en dålig idé. Och han sa också att, ja, men att har man symmetrin, som till exempel jag har, för han sa också att jag har väldigt fin symmetri, då kan man slå killar som är betydligt mycket större. Så det känns som att det finns hopp. Det känns som att det finns hopp. Faktiskt. I alla fall, oavsett. Jag hoppas att du gillade videon. Och jag hoppas att du gillar videon. Ifall du gillade videon, droppa en kommentar ifall du undrar någonting. Eller bara vill säga någonting. Och att du prenumererar på kanalen. Så syns vi i nästa avsnitt av Det Dagliga Stålet. Ha det fint.